Ja, det är ni som avgör vem som tar hem det här. Här står jag i ett helt hav med nära Globen-upplevelser. Det här är ju de 10 som inte togs hit men har kämpat hela hösten. Ska vi ge dem en applåd, Globen? Hjältarna som bjudit på underhållning. Det är ju juryn som har baskat fram all den här talangen. Och sen under hösten så är ju juryns stora jobb att ge feedback och ge råd och tips och sådär. Men det är inte alltid helt enkelt att förstå vad juryn menar. Ja, shit på en fritt ner i skogen alltså. Det känns bakom örat här så. Det här låter ju som en ko. En vild varelse fast en stort. Som kameler och bilar med tutor på. Det är roligt. Och så såklart bevrar och ormar. Bra. Jag bor ju i träsket. Men jag vill att du hoppar ner först själv. Då är jag vill att du snurrar lite mer. Snurr. Sen vill jag att du ska vara som ett lejon med som fladdrar dramatiskt bland folket och alla lyfter och flyr. Mm. En bra häst. Alltså, tänk magic. Det är så här du ska vara. Mera Houdini. Kan du bara ta bort mig härifrån med rök? Jag vill bara försvinna. Jag vill gå. Hör ni det jag hör? Alltså, fan. Okej, men du och du. Och vem är hon? Alltså, vi måste fiska på spåret. Nej, men du är mager. Och då pekar jag så här på dig. Hallå! Whoever är det? Spela Shoreline! Ja, tjofader alla. Nu kan det bli riktigt dålig stämning. Ja, det är lite otydligt på sina håll måste jag ändå hålla med om. Men ganska underhållande som det brukar vara. Eller vad säger ni själva? Genial. Va? Jag skrattar så jag gråter. Ja. Det var bra. Genialiskt. Helt oklippt också, det är så där de heter. Ja, eller hur? Ja, precis så.